kolla mina nya naglar. Luktar ju fucking gott alltså. But this is a no. För att inte jag ska börja gråta så behöver jag bara sätta på mig ett par fransar. Good lord have mercy, det här går inget bra. Jävlar vad det luktar illa. Alltså det blir en instant no, absolutely never again. Jag vet inte, låt mig vara. Hej allesammans och välkomna till min bortglömda YouTube-kanal efter 2 veckors semester. Jag hoppas att ni har haft det superbra de här 2 veckorna där vi inte har setts. Nu är jag back on track, jag har alltså inte varit ledig riktigt två semesterveckor, men nästan, och jag känner mig utvilad. Men jag känner också att jag helt har glömt bort hur man gör den här grejen. Så idag tänkte jag att vi smackar på och börjar med en testar sminket från Normal. Det var den här påsen, numera så står den på bordet framför mig. Och jag har alltså varit på Normal under min semester, och min kompis Josefin och jag var där en dag, och jag hittade så himla mycket roligt som jag ville testa. Så jag tänkte, det blir väl en perfekt video att hoppa tillbaka in efter semestern. Så idag tänker jag att vi köper det, så om ni inte har någonting emot det så hoppar vi in direkt. Det första som jag köpte var någonting som faktiskt inte var sminkrelaterat ish. Det här är en liten mini-fan. Och som vanligt under de här videorna hörni, jag vet att de här sakerna går jag allihop att köpa på Normal, och vi har ju gjort det. Men om jag hittar alla de här sakerna någon annanstans på internet så länkar jag dem givetvis här nedanför. Med reklamlänkar under alla YouTube-videor precis som vanligt. Men alltså, kolla vad jag hittade. Och den här hade jag sett på TikTok innan. Ska vi se här, kan jag göra det med våld tror ni? Det kunde jag. Okej. Okay. Nu måste jag ha batterier i såklart. Det är till och med en skruvgrej. Okej. Okay. Jag kan obviously inte, men så här ser den alltså ut. Och så stoppar man i, jag tror att det är 2 stycken. Om jag gissar så är det 2 AAA eller? 2 AA. 2 AA batterier, ja. Det står det. Så det är lite skruveluring, och jag har ju ingen skruv här. Kolla mina nya naglar. Ja, i alla fall. Skruveluring här. 2 batterier. Okej, ni förstår grejen. Den där tar vi bort, den där behöver vi inte slänga bakom mig. Då kanske den går sönder, vad ska jag ställa det då? Purple, nu ska vi se här då. Det första jag ska göra är att preppa mina läppar lite. Det är ju sisådär väder i Sverige just nu. Alltså där jag bor nu i alla fall så är det regn varannan dag, skuggigt varannan dag. Vi har inte så mycket sol, men solskyddet ska givetvis på ändå. Och jag har redan gjort all min hudvårdsprepp för idag, men jag såg de här inne på Normal, och det här är från märket Malibu, och det är deras 3 lip cares med SPF 30 då. Det står också att den är water resistant, och den har vanilj, mint och vattenmelon. Och jag bara var tvungen att köpa de här. För det första så älskar jag solskydd, ni vet att solskydd, that's my thing. Och 2, jag älskar ju vanilj, så det är vaniljen som jag kommer testa. Men jag ska ta ut alla de här förpackningen så jag kan hiva iväg förpackningen. Men jag tänker testa vaniljen också och se om. Det är 2 saker som jag inte gillar med läppbalsam. Den här kommer ha så mycket vanilj, liksom smak, ni förstår. Det här är i alla fall, det är 2 saker som jag har som högerkram när jag testar såna här. Eller använder såna här, och det är får inte smaka för mycket SPF, lite grann är okej, men inget som man stör sig på. Och de måste vara faktiskt återfuktande, jag vill inte behöva använda ytterligare liksom ett läppbalsam. Ganska för er som är läppbalmsfans, så är de här ganska bivaxiga. Alltså förstår ni, det är mycket vax, det gillar jag. Det gör också att det sitter lite längre. Skyddar också läpparna. Luktar ju fucking gott alltså. Smakar inget solskydd alls. Alltså nada solskydd. Det är bra, för det gör de flesta. Inte alla. Okej. Okay. I love this, I'm very happy about it. Okej, okay, jag vill bara lukta på vattenmelonen en gång. Okej, okay, jag måste lukta på minten också. Den här var inte dyr heller, så det var jävla bra. Käckt köp. Tyvärr har jag ju inte. Okej, okay, minten vill inte gå upp. Är det svårare? Det känns bra. Ja, ni, jag vet inte ens hur man börjar, jag vet inte ens vad jag gör längre. Jag vet inte ens, är det här mitt jobb? Vem lät mig ha det här som ett jobb? Du vet, jag blir helt så här. Har jag varit mer ledig typ, alltså jag har varit ledig alltså, jag tror 12 dagar tror jag, när jag spelar in den här videon. Det är ungefär 2 veckor för er på YouTube liksom, men det är ungefär 12 dagar har jag varit ledig, och nu bara. Okej, okay. Det är det. Den här har ni kanske allihopa sett på TikTok eller? Det här är alltså Pixie Powder Color Shiner. Och det här är då den mörkare av de 2. Jag hoppas att jag kan få det här att funka trots att jag är hella blek. Det är alltså ett skimmer till kroppen. Det smakar förut inget solskydd fortfarande.
Jag gillar de där Malibu-grejerna, kan jag säga redan nu. Känns bra på läpparna och solskyddssmaken är no moi. Okej. Jag skulle, det var en liten instruktion på hur man skulle använda den här på klisterlappen, men oj. Okej, det här är alltså, så här ser den alltså ut. Gud, vad ser det ut som? Det här var det mest oklara. Okej. Jag bara, det här är den mest oklara produkten jag sett i hela mitt liv. Men kolla. Jag ska se. Ja, jag kan ju säga det att den här är inte för mörk för mig. Nu blir den för mörk på mig för att jag är just på handen. Den tänker lite yushi. Oh wow, okej, ni ser ju inte ett jävla dritt, men det gör jag. Ska ni veta, oj vad den här förpackningen är ju dunderkorkad. Why would I use this? Fast det är väldigt lätt ändå. Jag skulle ju definitivt ta en ljusare. Och gud vad lätt det är att göra något med vänsterhanden, hörni. Ja, I can definitely make this work. Jag fattar varför det här har gått viralt, men jag skulle kanske haft den här pixipudre i den ljusare, som är gjord för mer min hudtyp. But it's nice. Okej, okay, I'll see you. Okej, jag satte bak mitt hår lite grann. Som ni ser har jag inte stylat håret någonting idag typ. Jag har bara tvättat det. Och det är ju hög standard när man har varit på semester, vill jag säga. Men, någonting som ni vet. Gold patchesarna. Jag har gått viralt med de här. Det känns som en miljon gånger vid det här laget på TikTok. Alltså vi snackar, jag har flera hundratusentals visningar på de videorna. Där är Pure & Care Hydrogel Eye Mask Ultra. Och det här är då alltså den nya varianten. De hade en till ny såg jag, för den här köpte jag för ett litet tag sedan och sen testade den. Och nu när jag var inne så såg jag att de har släppt ytterligare en. Så Pure & Care då, för det första så är jag otroligt imponerad av det här märket. Jag måste typ dyka i det här märket lite mer. Men det här är alltså deras vitamin C-varianten, sådana här under eye patches. Och jag tänkte att vi slänger väl på ett par sådana under tiden som jag fixar ögonen och sådär. De ser också guldiga ut för övrigt. Ja, det är en plastbläcka på. De är också i guld, men de andra heter gold. Om ni undrar då vilka ni vet som har varit min, jag ska se om ni kan se. Om ni undrar den du vet som har varit min favorit, så vet ni i alla fall att det är den som heter gold. Den här lilla plastpluppen får ju sticka iväg tyvärr. Nej, men varför gillar de då? Jo, men jag gillar dem för att de faktiskt, alltså för det första så är de faktiskt billiga. Så du kommer faktiskt använda dem, annars blir det ju för fan bara så att man köper och så vill man snåla varje gång det säger, jag ska spara dem till special occasions. Och sen så gör man ju inte det, utan då blir de gamla. Så det gillar jag för det första, sen så märker jag en tydlig skillnad. Jag gillar att lägga den breda sidan inåt. För att jag vill ha den här lilla skutteskutten upp, hela vägen upp under om man säger. Runt, för att jag har så mycket kråksparkisar. Nej, men i alla fall, den är tvärgod, den som heter gold. Jag kan säga det direkt att den här lilla hydrogel patchen, alltså själva maskdelen, den är mycket styvare än på gold-varianten. Styvare, hörni. Men den känns trevlig än så länge, jag kan inte säga någonting. Förhoppningsvis så får vi se om jag har lite såhär återfuktade underögon när jag är färdig. Medan de där små ögonmaskerna sitter och do their thing, så är jag sjukt taggad på den här. Det här är alltså från W7. Och det är W7's Brow Grip Instant Brow Grip. Och det här är alltså likt NYX Brow Glue. Ett litet, en gelé helt enkelt för brynen, och jag älskar ju den ifrån NYX. Ni vet att jag nästan alltid använder vax numera. Det här är min favorit, det är Instant Brow Lift vaxet ifrån Brow Game. Med det sagt så är NYX nummer 2 på min all time mest använda brynprodukt, alltså när det kommer till vax, gelé etc. Och är den här bra så är jag ju supertaggad på en dupe. För den från NYX är inte dyr, men man behöver ganska mycket och så. Gud vad de här gled iväg, de bara halva ansiktet bara tjo. Så jag är taggad. För det första är den här definitivt större. Den här har 13,5 gram. Jag tror inte att jag har någon öppen NYX. Eller det har jag säkert någonstans här. För det har jag typ alltid, men jag vet faktiskt inte riktigt var den ligger. Plus att jag känner mig då lite lost. För låt oss säga det igen. Jag kommer ju precis från semestern. Nu tar vi i alla fall lite brow glue. Och nyckel nummer 1 med en sån här produkt, jag brukar jobba lite i sektioner, det är att få på hela hårstrået. Förstår ni? Åt alla håll, både på, alltså på båda sidorna, förstår ni, utav själva hårstrået. Och man behöver, alltså det är svårt att säga hur mycket ni ska använda. För att jag har en del som tycker att man ska använda väldigt väldigt lite av en sån här produkt. Om jag använder väldigt väldigt lite av en sån här produkt, då händer det ingenting med mitt hår. Jag har ganska grova
alltså jag har inte gjort någonting med de här brunnen nu. De är inte plockade, jag har inte färgat dem, jag har inte gjort någon brow lift, jag har inte gjort någonting på väldigt, väldigt, väldigt länge nu. Eller jo, småplockade de gjorde jag någon gång i början av sommaren, men ni ser ju. Och jag har otroligt grova hårstrån liksom. Och det enda som hjälper för mig är att verkligen jobba in produkten. Men man måste jobba ganska fort, för att annars blir det de här, ni vet, vita flakesen i brynen som ni inte vill ha. Men jag jobbar ganska fort, det är därför också jag går in och tar in ny produkt hela tiden, så att jag inte bara torkar ut den produkten jag har, för då blir det fläckigt. Och sen i alla fall så bara borstar jag dem jag vill ha dem. Sen tar jag baksidan utan någonting. Det kan vara antingen den här, så här, den här var ganska stor, så den här går bättre. Nyx går till exempel inte. Då brukar jag bara ta baksidan utav en borste eller något. Och liksom trycker fast dem lite grann. Och det här är, man kan också använda för övrigt den här sidan och liksom trycka, men då är jag rädd att jag skrapar av lite mycket. Gör inte det så hårt i så fall liksom. Men någonting i alla fall platt. Man kan också ta sidan utav fingret. Se till att ni inte har någon produkt eller är fuktig om handen bara, för att då liksom börjar den lösa upp produkten lite. Sen i alla fall så låter jag det torka helt. De ser lite galna ut, jag kommer borsta ner dem lite sen. Men jag låter dem helt enkelt do its thing för en liten bit. Oftast då väntar jag till efter att ögonskuggan är färdig. Gud vad de här, ni vet, glider ner. Nu är den för fan på kinden liksom. Det tycker inte jag, alltså jag vet att det är egentligen någonting bra, för det betyder ju att det är mycket produkt, alltså mycket serum på ögonmaskerna. Men jag stör mig. Helvete vad stör mig. Vi får se, alltså jag har ärligt talat inte jättestor förhoppningar på de här brynen. De har redan lagt sig ner typ. Ja, men jag ska vara ärlig, det är ingen dupe på Nyx. Jag ska bara testa lite, jag ska bara borsta lite till och försöka att inte röra dem sen. Men de har ju redan lagt sig så himla mycket på den, jag vet inte, minuten jag var hämtade en tops och tog bort det som var på hyllan liksom. It is what it is. För det första så har jag testat flera stycken svampar ifrån Normal tidigare. Det är samma såna här märken man säger, det är Mai eller MY eller My, color fan du vill. Och jag har testat att de har som så här större pack, vad ska man säga, typ 6-8 pack någonting i en plastburk. Och de har testat tidigare och gillar helt okej bra. Men jättemånga av er sa, nej men testa den svarta, den är mycket bättre. Och sagt och gjort, jag köpte en singelsvarta och den är annorlunda, det kan jag säga direkt. Mot, jag tror att jag har haft blåa och rosa tidigare, tror jag. Och de funkar helt okej bra, men det är väldigt stor skillnad på en beautyblender som kostar 39 och en beautyblender som kostar 139. Och det är inte så konstigt, jag tror att de flesta av er fattar det liksom. Men det är också så här, ja, hur stor skillnad är det då, att det är värd den prislappen eller? Hur som helst så känns den jävligt lovande. Jag var blöttare innan jag började spela in. And I really like it. Och då tänker ni, men Margareta, varför pratar du om det nu? Jo, men det är ju för att jag ska lägga ögonskuggsbasen. Och då måste jag ju ta bort överflöd. Jag hade ingen ny ögonskuggsbas på Normal, så vitt jag vet. Det här är den som jag alltid mer eller mindre använder. Det är alltså Glossgods Stat Base. Och jag applicerar den bara med Glossgods nya stjärna. Alltså fan vad jag älskar den här penseln alltså. Den heter jag inte ens lärt mig, men den heter den M11. Och jag har inte använt någonting annat typ sen jag... Både till skimmerskuggor och till krämprodukter sedan den släpptes till, I love it. Jag guttar bara ut det och sen kör vi beautyblendern över. Dutta in lite först och sen alltid över med en beautyblender. Okej, den känns faktiskt rätt bra den här. Jag förstår vad ni menar med att den svarta är bättre än de färgade. Spännande hur stor skillnad det kan vara. Så är det ju på de flesta märkena vill jag verkligen säga. Men spännande hur stor skillnad det kan vara verkligen. Herregud. Jag suger dock in ganska mycket produkt. I det här stadiet så vill jag att den ska ta bort allting som inte ska ligga i mina lock. Men jag tror att den kanske kommer suga in en del. We will see. Det här är alltså Sweet Nectar Pressed Pigment Palette. Okej, nu när jag då har fått bort den här fantastiska plastbiten som var över. Den här är jättefin. Jag måste swatcha de här skimriga. Jag ska ta alla fyra på en gång. Oj, oj, oj! Kolla. Okej, jag vet inte. I'm excited. Nu inser jag att jag vill göra någonting med de här turkosa, lalala. Och jag har ju motsatsen till turkos på mig. Dock så hade det varit väldigt fint till den här mina nya naglar. Turkost får det bli, vare sig du vill det eller inte, Margareta. Okej, ögonskuggsbasen är på. Jag tar en makeup store, tänkte jag säga. Det gör jag inte. Det här är M06 från Glossgods, som är en platt men fluffig pensel. Okej, vi börjar med den här turkosa i. Och det här är M06 ifrån Glossgods. It's giving.
Det är tur att den skimriga skuggan såg fin ut. För att de här matta, it's giving dollar store. It's giving normal, it's giving... Nej okej, normal brukar ha så jävla mycket bra grejer. Jag ska inte blanda in normal i det här. But it's giving child makeup. Otroligt dåligt pigment. Alltså kan ni förstå hur jag blek jag ens är? Alltså, kan ju inte tro att vi är mitt i sommaren i Sverige i alla fall och tittar på min hud. Men... solcancer tänkte jag säga. Solskador eller hudcancer, inte min grej, så jag är ju inte tvär mycket i solen alltså. Men jag tror inte att den här ögonskuggspaletten förstår nog inte hur blek jag är. Hade det här varit på någon annan hudton så hade det här varit, det hade inte fastnat, det hade inte synts. Det hade sett ut som en pasty ass mess. No thank you. Jag tar bara en stor fluffig pensel. Alla mina favoritpenslar är såklart sitiga, för de har jag haft med mig på semestos. Men det här är alltså en makeup store pensel. Den heter 711. Det tycker man att jag borde veta efter att ha jobbat med den i 55 år. Men det är det. Okej, jag hatar den här ögonskuggan. Jag hatar mitt val nu. Varför gjorde jag så här mot mig själv? Måtte den skimriga räcka. Det här är för övrigt allt jag behöver veta om en palett. Om någonting är så här. Alltså ni ser ju på mig, den ser helt ok ut. Men ser ni hur fläckig den här är så fort jag börjar blända den här. Och om jag hade verkligen velat få den här poppa så hade jag behövt använda en vit bas. Och jag kan säga 10 andra skuggor i den här typen av ton som är bättre. Pastellpaletten är från Beauty Bay, 80 spänn, boom. Där har ni 10 andra fina skuggor också. Eller 9 tekniskt sett, för det är en 10 på en palett. Men... okej, jag hatar den här färgen. Eller jag älskar den här färgen, men jag hatar den här ögonskuggan. Alltså kolla. Den är så fläckig och den är så vitbaserad. Så det finns, det är fan löjligt. Jag måste bara se om några av de andra. Ja. Och jävla så fläckig alltså. Alltså jag vet att det inte är samma sak att ta dem på ögat som här. Men tro mig, så mängden tusentals ögonskuggor jag testat genom åren. Och vid det här laget så kan man ofta säga om det är en nope or is a yes and this is a nope. Det var inte ens svårt. I'm sorry. Nu ska vi i alla fall se då om jag kan få lite lycka med den här skimriga den här då. Jag hade tänkt göra något jättespännande ögonskuggs boom boom. Det blev jag ju exakt noll och gud. Den här plockar inte upp alls. Okej, jag måste göra med fingrarna och jag hatar att göra med fingrarna. Nu har speciellt när jag har nya naglar så här och inte en enda är av. Hur ska jag nå? Okej, den här dock. Woo! Natasha nu när hon sitter och redigerar den här så sitter hon och tänker, ska jag kanske köpa den här paletten ändå? Även om jag nyss sålde den himlans dåligt. För det här är en typ av ögonskugga som hon skulle go down on her knees to own, så att säga. Gud, det lät jättehemskt. Jag menade typ som bete gud, inte någonting annat. Och gud, Lord have mercy. Jag har ju inget hyfs kvar i kroppen efter den här semestern, hörni. Josefina har varit en hel vecka och hela jag har exploderat med både opassande kommentarer tydligen och dåligt smink och förmågan att sminka sig har tydligen också helt försvunnit. Vad är det här? Det är i alla fall väldigt somrigt. Det är ungefär den sämsta, jag har ju ungefär den sämsta färgen på både håret och kroppen för att den här typen av färg också ska poppa. Det ska man ju inte glömma bort. Och den här skimriga är ju jättefin. But this is a no. Sorry, I did really try. Jag brukar gilla mycket ögonskuggor ifrån normal. This was not it. För att inte jag ska börja gråta så behöver jag bara sätta på mig ett par fransar. Och kolla brynen här också. Gud, Lord have mercy. Det här går inget bra. Och den här, de här ska vi ta av nu för övrigt. De här bara glider omkring som aldrig förr. Jag ska säga strax hur jag tyckte att de kändes. Men jag går och tar på mig bara ett par. Vad äckliga de är. Varför leker jag med dem? Okej. Sensory overload. Jag går bara ta på mig på fransar. Tittar vi på under ögonen. Sen fortsätter vi. Lite bättre känns det absolut när fransarna är på. Men det känns inte jättebra ändå. Måste jag medge. Men nu ska vi fortsätta. Jag har ingen primer. Och jag har inte heller någon ny foundation. Jag har alltså testat varenda foundation som finns inne på normal. Med det sagt. Så tänkte jag att vi slappar på det här. Det här är. Den här finns ju då obviously att köpa på. På normal. Det här är alltså Maybelline's 4-in-1 Glow. Och det här är ju en helt ljuvlig produkt som jag
absolut avgudar. Det är en väldigt lättväktande, lättviktare, oj. Jag tror också att jag tog lite mycket ner nu. Men förhoppningsvis så suger upp en del, jag kan ju säga att den här svampen suger upp mycket problem. Men i det här fallet så var ju det kanske lite käckt. Men det här är verkligen en av de bästa produkterna som jag testat i år. Lätt alltså, den är så himla bra. Jag tar alltid bort den här lilla svampen för att det är en sån jävla bakteriehärd alltså. But it is lovely for sure. Så jag jobbar in den här bara. Sen ska vi gå vidare med de produkterna som vi faktiskt ska testa ifrån normal. Och jag är väldigt taggad. Vi har både krämrouge, krämbronzer. Vi har en ny concealer. I'm very excited. Jag kan säga att jag hatar den här brynprodukten i alla fall. Det är horrible. Concealer som vi ska testa är också ifrån W7. Och det här är deras Nice Touch Anti-Crease Concealer. Jag köpte den här i 2 färger. De är väldigt lika varandra, men jag kunde ändå inte bestämma mig, så jag bestämde mig för att ta båda. Det är Fair Ivory och Vanilla i alla fall. Och längst upp här, den här är använd i butiken, hoppas inte den andra är det. Nej, den andra var ny. Det här är liksom som en liten svamp för att kunna blända ut. Jag är inte helt anti den här typen av applikator. Jag kan inte göra med hela mitt ansikte med den då. Så, jag behöver ju ändå ha liksom en vanlig svamp. Jag börjar här med Vanilla. Oh, vad den luktade träfärg, hörni. Den är också otroligt gul. Jag tror att jag ska blanda in lite grann utav den andra färgen. Det här är, vad heter det, larm tror jag. Från Normal. Det här är alltså då Ivory. Ja, den var bra, den var lite, jag blandar ihop de här, spelar ingen roll. Jävlar, den luktar illa. Nej, men för att den var lite mer rosa än den första. Så tillsammans kan den nog bli bra. Jag lägger lite grann på näsan. Alltså, jag vet inte när jag testade sminkprodukt sist som luktade färg på det här viset. Alltså det luktar, vi har liksom, eller jag har målat om några möbler här i huset på senaste. Så luktar det. För jävligt. Så är du doftkänslig så köp inte den här, kan jag säga. Nu ska vi se hur den ser ut. För er som inte är doftkänsliga. För det första så bländar den ju ut otroligt fint. Skulle säga att den har eller ungefär en medium täckning. Det står bara Nice Touch Concealer Anti-Crease Corrector. Någonting på tyska. Är W7 från Storbritannien eller? Jag tar svampen. Jag gillar faktiskt verkligen svampen förutom att den suger in rätt mycket då produkt. Oj. Den här var faktiskt fin. Nu har jag också ganska mycket produkt under ögonen, ska jag säga. Eftersom jag inte riktigt tänkte mig för när jag skulle blanda upp 2 färger. Men kolla! Wow! Kolla vad fin finish och täckning. Jag skulle inte säga att den är helt fulltäckande. Men om ni ser bara här, det är liksom knappt har bländat, så är den ju inte helt heltäckande, men full, eller inte fulltäckande, men den har mycket täckning. Om jag säger så. Bländar också ut som en dröm. Synd att jag aldrig någonsin kan använda det här igen, för att jag vill spy typ av den här doften. Det luktar verkligen som så här färg. Du är paint thinner, förstår ni vad jag menar? Sån här jävla man använder för att få bort trögflytande färg i penslar typ. Men jättefin. Min hud är inte dålig, men den är inte den bästa, för nu när jag har varit på semester så har jag absolut inte gjort min 12-stegsrutin, utan det har varit solkräm om dagarna, rengöring, ett steg på kvällarna och sen inget mer, typ, förstår du vad jag menar? Inte min 10-12-stegs rutin som jag vanligtvis har. Men jäklar vad fin. Superfin concealer, tyvärr. Alltså det blir en instant no, absolutely never again på grund av doften. Vi ska se om den försvinner, men spontana första tanken är superfint. Och här har vi då, jag undrar om jag ska testa den här först. Det här, jag pratade om det när jag köpte den här. Det här är ju onekligen ett försök på en dupe ifrån Rhodes, vad heter de då? Jones Rhodes Beauty, whatever. Det är Bobby Brown som på 90-talet, 80-talet, vad det nu blir, startade Bobby Brown och är en av världens mest
framgångsrika och duktiga och pedagogiska makeupartister. Hon är sjukt rolig att följa för övrigt på TikTok om ni vill ha riktigt mycket så här pro tip. Och hon har släppt ett märke och en av deras hero produkter är en balm. Och det här är väldigt tydligt att det här ska vara en dupe. Och det första man alltid ska göra med en sån här produkt är att break the seal. Och jag vet att det inte ser så kul ut att de bara man kan också ta en spatel och så givetvis. Men det är liksom, man behöver liksom, för att den ska klara sig i, du vet, på hyllan liksom, så behöver den helt enkelt dödas upp så att man får lite liv i den. Och som sagt, ni kan ta en sked, en spatel eller whatever. Men vi ska då börja med, för det första så ska jag ta lite bara och se hur den upplevs på min hud. Det här är alltså ett balm, perfekt för alla som är torra och ändå vill ha lite liv i huden och så. Den här går att använda. Den här, hörni, doftar citrus. Nu vet inte jag om Rhodes Beauty, gud jag stöper på att jag inte kan. John Rhodes, Rhodes, Jones, Jones, det finns ju inte här i Sverige så därför har jag inte testat. Men Bobby Browns produkter är ju väldigt kända för att dofta mycket av citrus. Och det brukar det vara på Browns, det här luktar precis som basen ifrån det. Men det här är i alla fall en sån här perfekt produkt om du är torr, vill ha lyster i huden, ni vet det här. Jag har precis gått en power walk lystret, förstår ni, eller precis gjort vuxenaktivitetslystret, bla bla bla, beroende på vad man nu gillar. Ni ser att man har ett sjukt fint lyster i huden som gör att man ser väldigt fräsch och ungdomlig ut. Och jag tror inte att jag gillar den här typen av bas med detta. Och jag har ju då både en bronzer och en rouge, men jag vill bara ha lite på kinden och se hur den upplevs. Och det här är verkligen en produkt som ni ska applicera med händerna, hörni, för att det ska smältas in i huden. Annars kommer det att bli fläckigt. Okej, lägg av. Kolla. Okej, jag ska ta lite till. Ja, vilken färg valde jag? Ja du, färg valde jag. Jag sa det innan, men det står bara på kartongen. Det hatar jag sen att ha bara på kartongen. Men det är så viktigt i alla fall. Alla såna här produkter som är väldigt jag vet inte vad man ska säga. Abamiga! De ska värmas upp, det är det enda sättet att använda dem på. Kolla mina kinder. Okej. Nu kommer det ju att vara svårt att bara, jag ska testa något annat, men asså, wow! Jag trodde faktiskt inte att jag skulle tycka om den här, jag kunde bara inte låta bli att köpa den. För att jag följer henne på TikTok, jag tycker hon är så jävla grym. Bobby. Okej, okej. I'm excited, du vet att det här tror jag kommer bli en sån här produkt som jag älskar när jag bara vill se fräschare ut, inte nödvändigtvis sminka mig liksom. Förstår ni vad jag menar? Jag vill inte ha en full face utan bara lite, okej, ljuvlig. Okej, sen har vi då MUA, deras bronzed cream bronzer. Och jag kan säga det, alltså jag har älskat cream bronzer sedan några år, för bara typ ett år eller två sedan, då fanns det liksom inte en jävel som hade krämprodukter. Nu har exakt varenda litet märke på marknaden en liten krämbronzer. Det är sjukt alltså. Men jag klagar inte, för jag tror det, jag har sagt det förr, jag säger det igen, krämbronzer är här för att stanna. Så är det bara med det. Okej, okay, det här är alltså, nu kommer min hund springande om ni undrar vad det är som låter. MUA, deras bronzbronzer i karamell är det här. Sedan har vi då den andra som heter Toffee. Ser ni skillnaden om jag håller dem så här? Jag tror kanske att ni ser att den här är lite mörkare för det första, så kanske är bättre för er. Den här är lite mörkare för det första, sen är den här lite mer rödtonad än vad den här är. Och det kommer inte funka på mig riktigt. Karamell kommer bli en no. Jag sparar den till en utav mina kompisar, jag har direkt en i mina tankar. Och framförallt så tror jag att den här kommer vara en riktigt bra liten match för mig. Jag tror att jag börjar med att bryta upp den här lite med en borste bara. Innan jag kommer jobba ut den här med svamp sen, men jag kommer bara, okej, perfektion till färg på mig. Bra chansat. Det är det tråkiga med att handla på, gud vad den här också luktar, men den här luktar typ marshmallow. Det är det tråkiga tycker jag med att handla på till exempel normal och så. Det är att du kan ju inte testa någonting. För att testerna ser ut som att någon har, jag vet inte, spottat, hoppat på, dödat någon med, ja ni fattar principen. Och det spelar ingen roll, det är ju inte normals fel. Det är samma sak på dollarstore eller sådär, där det är mycket barn och så. Gud, sluta öppna saker i butik. Och om ni tittar på saker som till exempel då testerna, behandla dem med lite respekt så vi alla slipper då muppla i skit liksom.
Det finns en tester utav allting i butiken. Och finns det inte det så löser de det åt dig, förstår du? Fråga liksom. Den här bronsen är magnifik. Mer pigmenterad än vad jag trodde att den skulle vara. Nu känner jag mig ungefär 15 kilo. Vad heter det? 15 kilo. 15%, 20%. Jag vet inte. Låt mig vara. Jag känner mig sjukt mycket fräschare nu. Med lite bronzy alltså. Jag förstår ju varför ni ligger ute och steker i solen om det är så här ni ser ut. Men jag ser bara ut som en valfri tomat om jag är i solen. Plus att jag kände inte för att få hudcancer alltså. Jag gör inte det. Det är inte på min bucket list. Jag älskar den. Alltså kolla vad fint den är. Jesus. Den är superfin alltså. Jag har inga klagomål. Blenda jättefin, väldigt högpigmenterad. Så man behövde inte så mycket som jag tog ens. Och bländar ut som en dröm. Absolut ljuvlig MUA alltså. Jesus. A buildable, blendable och buildable lightweight cream bronzer to add warmth. Score. Bra kämpat. Den här, bäst idag. Älskar. Jag sa inte det förresten förut. Jag glömde väl det kanske. Ögonmaskerna, inte ny favorit. Jag hoppade över det när jag kom dit för att jag kände det när jag satt och tittade mig i spegeln. De här är okej, men jag föredrar fortfarande de som heter gold liksom. Superfin bronzer. Mycket imponerad av den här glow-grejen, eller balmet. Och den är ju lite kvar, ni ser lite lysten i huden. Jag är ganska säker på att det är balmet liksom. För om ni tittar här uppe i pannan så är bronzen betydligt mer, inte matt men satinig. Men på kinderna har jag väldigt mycket lyster och det skulle jag säga är på grund av balmet. Jag har ju då en krämprodukt till och det här är mer av ett mousse alltså. Från Revolution. Så alltså Makeup Revolution som vi allihopa har. Jag vet inte, vi alla har väl testat något från Revolution liksom. Men det här är Revolutions Mousse et Blush. Och det är i färgen Blossom Rose Pink. Och jag vill göra så här varje gång. Men den här, jag får inte i mitt finger här, tror jag. Jädrar vad pigmenterad. Jag tar lite på penseln och det var mycket. Och sen så tar jag i locket så här för att jobba in i penseln. Om ni gör så här som jag gör nu, se till att tvätta locket lite då och då. Tvättar man med tål och vatten under, alltså i badrummet liksom. Oj vilken fin färg. Och det gör att det här också blir fräsch liksom. Tvätta den när ni ändå ska tvätta. Torka ut sminkväskan eller, oj vilken fin färg. Alltså det är ju lite synd att alla de här produkterna är så himla kalla. De kommer ju komplettera varandra sjukt fint. Men det skär sig lite mot min topp eller min klänning. Men åh. Lika lätt och magnifik och blända. Jävla skit, varför köpte jag inte? Nu kommer de här sälja slut innan jag hinner ta mig till en normal. Hinner jag åka imorgon innan ni får den här videon? Det är ju frågan, jag får titta på nätet kanske. Revolution finns ju i och för sig nästan alltid på nätet. Jag beställer innan jag länkar här under alltså. Men oj, nu slängde jag iväg den åt helvete. Hejdå, sorry. Men alltså kolla vad fin. Den här basen är inte att leka med, men allt är typ också fint över den här jävla Maybelline 4-in-1 Protector. Alltså, Protector, herregud. Perfector. Mm-hmm. Okej, ljuvlig. Jag hade mig en liten highlighter. Om jag ska vara helt ärlig så vill jag typ inte ha någon highlighter. Men jag har ju också köpt det för den här videon och lägga undan den. Så det kommer inte bli någon normal video på en liten stund eftersom kalendern har börjat snart. Jag tar en liten sån här fluffig pensel och kör ändå. Jag kör nog lite mer på den här fokusen upp till. Fuck, jag kör vi hela. Och ser du ner. Det här är alltså Afterglow ifrån W7. Och jag vet faktiskt inte riktigt vad det här ska dupa för något. Det här är säkert någonting, highlighter är ingenting som jag, alltså jag älskar fortfarande highlighter, kolla bara, oh! Men det är ingenting så här, ni vet, det är inte min roligaste kategori att testa längre. Förr så var ju highlighter översta på min hylla jämt, jag tittade alltid efter ny highlighter när jag skulle göra videor och så. Så är det inte längre, jag använder i regel så himla lystergivande produkter att highlighter situationen brukar ge ut sig på egen hand. Men kolla, går alltid över, när ni har puderprodukter över en krämprodukt. Jag vill ändå alltid gå över med svamp, men jag är väldigt lätt på handen. Jag hoppas att ni ser hur otroligt lätt jag dabbar liksom. Men det är bara för att ingenting ska ligga på ytan. Vi vill liksom smälta ihop de här produkterna. Men damn. Lord. Undrar vad det här, Afterglow. De här brukar vara ganska så här givna i sina dupnamn. Alltså W7. Det brukar kunna gå och gissa, men jag vet fan inte vad det här är alltså. Vad det ska dupa, men den var ju sjukt fin alltså.
Och jag kan säga det, jag har testat en hel del highlighterprodukter från W7 genom åren. Alla de vinerna finns ju på min kanal. Sök bara, ni vet, på dollarstore normal. Alla de här typen av vinerna under min budgetlista. Men det här är en av de finare faktiskt. Riktigt, riktigt vacker. Nu kör vi lite setting spray. Dewy finish, long lasting makeup med vitamin C och kaktus extrakt. Varför måste ni vara allt så jävla, alltså jag vet ju varför de är så tejpade. För att det är ju vansinnigt. Men hur ska mina, jag och mina små naglar få av alla dessa små plastflörpar? Tänker de inte på mig och mina naglar eller? Gud vad de här matchar bra. Herregud. Okej. Det här är en till som luktar färg, hörni. Åh. Fruktansvärt mist också. Känns som att de kissade mig i ansiktet nyss. Okej, förlåt om det var för grafiskt. Och jag vet inte hur det känns om någon kissar mig i ansiktet, men jag tänker att det är så här det känns. Herregud. Ganska basic i ingredienslistan. Jag är helt övertygad om att den här funkar bra. Men den luktar ju som att någon har hällt teröd i en flaska och skakat runt lite med vatten liksom. Och misten är sjukt aggressiv. Så jag vet faktiskt inte. Jag vet inte. Det känns som att W7 är en jättebra eller jättedålig. Och det här är verkligen sån här. Jag kan liksom inte. I cannot. Jag vill inte. Jag vägrar. Jag tänker inte mer. Jag vägrar. Hör ni det? Jag gillar inte. Jag kan säga att mina läppar också är otroligt återfuktade och härliga efter det där lilla läppbalsamet i början. Det har helt sjunkit in nu typ. Och då har jag filmat en bra stund eftersom jag känner att det här var, hade jag, vad fort man tappar och var framför en kamera alltså. Men jag har ju då, jag ska 100% testa de här idag. Det här är alltså Lip Drench Ultra Glaze Color Balm. Det här är alltså de, och de ser för fina ut och jag vill såklart swatcha alla. Ska jag bara ta alla locken först eller? Och det här är då för er som inte har sett Tarte-varianten då. Och det har ni om ni följer mig kan jag ju säga. Åh gud. Åh, de luktar också som de precis. Så är de alltså som väldigt glossiga läppstift. Och de kommer upp genom att man klickar på dem så här, förstår ni? Och jag börjar väl bara med att swatcha. Okej. Och de går inte att klicka ner igen förut, utan det ni klickar upp är det som ni, åh nej. Enda stället där namnet stod var på locket och jag slet av alla locken. Så nu kommer jag, det finns inte en chans i helvetet att jag kan träna på vilka det här är. Så ni får helt enkelt gissa utifrån de här swatchesarna. Fy fan vad jag hatar när företag gör så. Och det är väldigt väldigt vanligt på billigt smink ska jag säga. Det blir så arg nu, jag ska försöka hålla koll. Om inte annat så ser färgerna på utsidan väldigt väldigt olika. Så att ni kanske kan identifiera, om ni har alla testers där så kan ni avgöra vilken utav dem det var. Men här ser ni alltså då färgerna på dem. Och jag är så ledsen nu, fy fan vad korkat. Men det står alltså bara på det här lilla locket här. Ska se om min ögonfokus försvinner. Ser ni på den lilla där, till exempel nu då Happy Hour heter den. Och nu vet inte jag vilken utav det här som det är. Men jag kan ju ta reda på det såklart. Det är ju inga konstigheter. Jag bara blir så ledsen. De luktar kokos. Jag kommer att använda, nu kommer jag bara sätta fel på då. Jag har ju ingen aning om att veta. Och det är sånt här provocerar mig som fan. Det här gör inte bara budgetmärken, men många budgetmärken gör precis det här problemet. Jag vet vilken jag ska använda och det är den här som ser ut då som Rosé ifrån Tarte. Så här är alltså swatcharna. Om ni ser allihopa bredvid varandra så är det alltså den här som är längst upp som ni kan förstå är min. Oj, oj, oj. Min rosé är för övrigt typ slut, jag behöver beställa en ny sån. Jag kanske skulle gjort det också innan. Innan jag pratar om den igen. Det här är typ, den här är väldigt lik, inte riktigt som rosé. Jag skulle säga att den är lite mer pigmenterad än vad Rosé från Tarte Maracuja Oil eller Maracuja Lip Juicy är. Men så jävla bekväm. Det här är ju ett ultra superglansigt liksom läppbalsam eller läppstift. Kalla det vad du vill, men det är så himla fint. I love it so much. Alltså de här kommer bli så älskade hos mig. Jag ska bara då försöka få förstå vad de här heter igen då. Fan vad sur jag blir på sånt där. Så jävla fina alltså. Jag hade ju då också köpt de här. Det här är
de här är helt kladdiga på utsidan, men de verkar vara, de är tejpade liksom, så att ingen som har rört insidan, men något har ju exploderat i den här hyllan liksom. Men det här är Pout Balm i Babe Shine och Mocha Shine från Revolution, och jag undrar om det här är någon dupe på något Kylie Cosmetics grej, men jag måste titta på det. Jag testar det, inklusive den här hotshot, eller ice shoten då, den nya hotshoten liksom ifrån W7, det kommer jag testa på min TikTok. Eftersom jag inte kan testa med den här videon. Men, oh my god, låt mig bara släppa ner håret så ska vi prata om grejerna. Och där är alltså den färdiga looken färdig. Jag kan säga att det verkligen var en högt och lågt ifrån normal idag alltså. Det finns en del saker som jag tycker är så himla trevliga. Råset, bronsen, det här balmet, 10 utav 10. Alltså första intrycksmässigt så är de helt fenomenalt fina. Alltså jag har ingenting att klaga på. Ögonskuggspaletten, mid dålig. Den här var helt okej. Pure & Care's ögonpatches. Och det säger jag verkligen. Jag är nog kanske hård för att jag vet att de kan göra så himla mycket bättre. Älskar ju då gold-varianten. Det här får man ju också ta lite då när man har köpt någonting lite billigare. Förpackningarna är inte dyra liksom. Concealern var super super fin och trevlig. Med det sagt, den är inte crease proof kan man ju säga. Och den luktar ju fruktansvärt fortfarande, det har fortfarande inte lagt sig. Basic setting spray, helt fenomenalt trevlig läppprodukt. Och highlighten är fin, den här glow-grejen definitivt rolig. Alltså en bra testa smink, men snacka om högt och lågt alltså. Tack för att ni kikade idag, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och om du gillar mig och min kanal, lämna jättegärna en kommentar, visa att du gillar min content, så lovar jag att jag ska pumpa ut mer eller videor innan kalendrarna börjar. Och så hoppas att ni är lika taggade på det som jag är. Tack så mycket för idag, puss och kram.